Vänner, bara det här dygnet har tre människor dödats i den epidemi av våld som har drabbat vårt land. Våldsvågen måste brytas. Det är vad hela Sverige känner idag. Det måste få ett slut. Vi kan inte leva så här. Och sätter vi in rätt insatser nu så kommer vi kunna vända den här utvecklingen. Det går att förändra. Men då måste vi göra rätt saker. Under allt för lång tid så har gängen kunnat etablera sig och göra sin business ostört. Allt för få våldsbrott och grova narkotikabrott har klarats upp. För få av gängledarna sitter bakom lås och bom. På det läggs att regeringar av olika färg under 30 års tid har skurit ner på det som ska skydda oss mot den här utvecklingen. Nedskärningarna har gjort att klasserna blivit större, de vuxna i skolan färre och socialtjänsten går på knäna. Hela bostadsområden har lämnats åt sitt öde. Det har skapat en perfekt grogrund för gängen att rekrytera unga så att det här våldet kan fortsätta. Men det här går att förändra. Det krävs ett helt samhälle för att klara det. Regeringen måste nu sätta press på Turkiet som skyddar personer som Rawa och andra gängledare. De fjärrstyr barn att skjuta andra barn och människor som inte har något med det här att göra från Turkiet. Regeringen måste se till att gängledarna lagförs och spärras in. Vapen och droger måste bort från våra gator och från gängen. Narkotikamarknaden måste krossas. Det är gängens livsnerv. Alla ni som köper narkotika, sluta med det. Och förstärk det internationella samarbetet och Tullen för att stoppa drogerna vid gränsen. Rikspolischefen säger att det rekryteras tre nya ungdomar till gängen varje dag. Han har i flera års tid ropat efter mer satsningar på skolan och på socialtjänsten. Nu om någon gång måste vi som samhälle svara på det. Det är barn som rekryteras och barn ska vara i skolan. Om de inte är i skolan så måste socialtjänsten se till att de är där. Men vad vi ser nu det är att lärarna och socialsekreterarna som ska göra det här jobbet, de är alldeles för få. Jag uppmanar nu regeringen att stoppa varenda nedskärning och uppsägning som genomförs och planeras i skolan och socialtjänsten i Sverige. Det är så vi stoppar nyrekryteringen. Det går att förändra.